Hej vänner, välkomna tillbaka. Idag skulle jag vilja börja prata om någonting lite annorlunda, men väldigt roligt och väldigt, väldigt spännande och kanske lite revolutionerande. Jag har pratat tidigare om hur religion, oavsett vilken religion, men så fort det blir religion, det vill säga organiserat troende, där man inte längre får tro som man själv vill, inte får lov att ha direkt kontakt med skaparen, oavsett vad man kallar den, honom, henne. Utan det ska ske enligt specifika doktriner eller regler på annat sätt. Så fort man hamnar där så är man i någonting som är att betrakta som en religion, oavsett vad den religionen heter. Och alla typer av religion handlar för utövarna naturligtvis om sin tro. Men ur det organisatoriska perspektivet så handlar religion om kontroll och makt över folket. Det är helt enkelt, religion är ett kontroll- och maktverktyg som har använts sedan tidernas begynnelse för att skrämma folk till lydnad eller att locka och skrämma till det som då gynnar de som har makten, deras agenda och deras planer och de själva, deras livsstil, deras rikedomar och så vidare. Det är vi på väg att genomskåda nu, vi som kollektiv. Mänskligheten är på väg att genomskåda vad religionen egentligen är. Och det betyder naturligtvis inte att vi kommer att sluta att vara andliga och spirituella och troende. Utan det kommer tvärtom att innebära att vi kommer att många fler människor kommer att vakna upp till vad vi egentligen är. Och att det som kallas då tro och spiritualitet och andlighet är egentligen det mest grundläggande i vilka vi är. Och när vi gör det så kommer vi samtidigt, vi som kollektiv, så kommer vi samtidigt att börja ifrågasätta religionerna. Inte tron, utan religionerna. De strukturer och mönster och fack och illusioner som vi har blivit lurade in i. Att tro att jag får inte lov att direkt tilltala Gud eller vem det nu är som, eller jag har inte den, jag är inte fin nog, jag är inte bra nog, jag har inte, Gud lyssnar inte på lilla mig, eller allt det här med att det måste gå via någon, det måste vara liksom en mellanman som sköter snacket för att jag är inte bra nog. Allt det där kommer vi att genomskåda. Och hela, alltså de strukturerna kommer att falla tillsammans med alla andra strukturer av det gamla som ska falla. Och det kommer att ske på olika sätt, på olika ställen, i olika sammanhang, i olika religioner. Och det kommer att te sig på en mängd olika sätt. Men ett sätt är att samfund, religiösa samfund kommer att börja öppna upp mer för den spirituella sidan av världen. Och det finns redan sådana samfund och det har naturligtvis då betraktats med oblida ögon från de mer ortodoxa samfunden. Att om man är mer spirituell och man tillåter saker i sina församlingar så är det oj, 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 förfärligt. Och lite hokus pokus och lite konstigt och sådär. Men man har ju då samtidigt haft kvar hela regementet runt om tron. Så det är blandad kompott. Vi har redan alla möjliga varianter här. Men det vi kommer att se, eller en av de förändringar som vi kommer att se inom religionerna är att mer och mer av andlighet och den naturliga spiritualiteten får lov att ta plats. Och att den typen, de samfund där det tillåts, och inte bara tillåts utan där det uppmuntras och ses som en naturlig del, är enligt min uppfattning en del av det som kommer att föra religionerna framåt, för religion i den gamla bemärkelsen kommer inte att finnas kvar,
Men låt oss säga samfunden, det kommer att föra samfunden framåt. För vi kommer fortfarande, under en tid kommer många människor att vilja ha ett samfund att tillhöra. Och det kanske till och med vi kommer in i en period nu där ännu fler kommer att söka sig till den formen av gemenskap där man får hjälp i sin tro och sin andlighet för att kunna förstå det. Speciellt kanske när vi tänker på så sekulariserade delar av världen som Sverige och Norden är, där vi har varit vetenskapstroende under så lång tid. Och där vi nu kommer att inse att vetenskapismen har grundlurat oss på det allra mest vedervärdiga sätt, så tror jag att många kommer att söka sig till andligheten. Vilket ju kommer att kännas himla nytt och annorlunda, att man inte är så konstig längre, utan att det kommer att finnas en dragning där. Att man söker sig bort från det man har blivit lurad och sen hittar man någonting som känns mycket mer sant, vilket också är mycket mer sant. Så jag tror att vi kan se ett uppsving i andliga samfund enligt den nya tiden då. Inte religionerna, utan andliga samfund där man jobbar mer med naturlig andlighet. Så där är vi och dit är vi på väg. Och det som är så himla kul nu är att jag för bara några dagar sedan hittade, gjorde jag naturligtvis inte, jag blev vägledd till, men det kändes som att jag hittade bara av en slump sådär, så hittade jag, blev vägledd till en kvinna som heter Pastor Julie Green. Och hon har en YouTube-kanal som heter Pastor Julie Green. Nej, den heter Julie Green Ministries. Och som jag förstår det så har hennes kanal blivit borttagen flera gånger av naturliga skäl då. Så hon håller på att ladda upp eller en hel del av sina gamla videor där igen. Så hon är ännu inte ifatt där. Men hon har också en Rumble-kanal som heter samma sak. Julie Green Ministries, och jag kommer att länka alltihopa jag pratar om här nedanför. Och det som är så speciellt, och jag såg faktiskt en predikan med henne i söndags också, för hon har då en kyrka som hon är lite huvudperson för, i alla fall i den ort där hon bor, som jag vet inte om jag minns vad den heter, men någonting Fellowship. Ja, jag länkar den också. Och det häftiga med detta är att hon kanaliserar. Hon är alltså pastor och hon kanaliserar information. Så den predikan jag lyssnade på, hon är fortfarande väldigt, alltså tänk amerikansk frikyrkopastor, så om ni ska titta på detta så ni vet liksom vad ni ger er in på, för det är fortfarande den jargongen och språket och alltihopa. Så det är en helt annan typ av kanalisering än de vi kanske är vana vid att titta på, om vi tänker på vem som helst liksom spirituellt som kanaliserar. Detta är då med religiösa förtecken kan man säga. Det är den terminologin, det språkbruket och det sättet att tala. Men det är fortfarande kanaliserad information och det är det som gör det så himla häftigt och i mina ögon ganska revolutionerande. Så jag såg en predikan med henne i söndags. Och predikan vet vi att då, det är när prästen läser ett stycke ur Bibeln och så förklarar det för församlingen, någonting på ett sätt som är relevant för församlingen i sin vardag, i nutid. Hur bibeltexten kan appliceras på tiden nu vi lever i. Och detta gör naturligtvis då pastor Julie Green också, Julie Green, men hon gör det hela tiden mot bakgrund av den information hon får till sig. Och som hon säger då att ja, Gud pratar med henne varje dag, så hon har ju saker att säga varje dag. Hon kanaliserar alltså information varje dag. Sen vem hon kanaliserar informationen från, det ska jag inte lägga mig i. Om det är källan eller det är uppstigna mästare eller det är någon annan. Men hennes tolkning är att det är Gud och på ett eller annat sätt så kommer det från högsta ljuset. Så det är fullt relevant att kalla det Gud, även om det skulle vara ärkeängel eller uppstigen mästare eller det spelar ingen roll. Men hon presenterar det som Gud. Och det kanske är källan, jag vet inte.
Så när hon pratar om bibeltexten så gör hon det utifrån sin kanaliserade information som hon får då dagligen. Och så väver hon in det och förklarar då bibeltexten och tolkar det i nutid. Så där har vi har sanningsrörelsen. Hon pratar om Roe versus Wade. Hon pratar om Trump. Hon pratar om hur media luras och bedras och om hur hemska vaccinen är och hur lurade vi är med covid. Hon pratar om allt i sina predikningar med bakgrund mot då, Bibeln och med sitt kanaliserade material. Och det är så himla häftigt att höra. Och det är också spännande att hon kan, för hon gör ju då helt nya, som jag upplever det, helt nya tolkningar av Bibeln. För Bibeln som helhet är jag inte jätteimponerad av. För jag har fått tydliga besked att det är så mycket feltolkningar och manipuleringar. Och man har tagit bort vissa saker och lagt till andra saker. Så att som helhet så går det inte att lita på. Men det är klart att det finns delar som är relevanta och som håller värde. Medan andra delar inte gör det. Men återigen, eftersom hon blir vägledd och hon kanaliserar det hon ska prata om. Så får hon ju också vägledning vilka passager som är vettiga att ta fram. Och med den tolkningen hon gör baserat på den information hon får så blir det också meningsfullt. Så det är, jag tycker det är jätteroligt. Och sen är det kul också att lyssna på hennes dagliga, eller i stort sett dagliga kanaliseringar. Hon kallar inte det, hon kallar det att Gud talar till henne. Vilket egentligen då är samma sak. Men det hon får fram där, det är väldigt konkret information. Och en hel del förutsägelser om vad som komma skall. Inte tidsramarna på det, men att saker ska komma. Och hon har mycket bakåt som har stämt. Så det är högst relevant information att få fram. Så att, känner ni liksom att ni kan, att det är någonting som ni lockas av, så kan jag varmt rekommendera det. Sen var beredd på att språkbruket och förhållningssättet, det är frikyrkopastor från USA fortfarande. Men kan man ha överseende med det om man tycker att det känns lite jobbigt annars, så är innehållet är väldigt högfrekvent och det är, jag upplever det som en väldigt, vad är det för ord jag söker nu? Uppmuntrande, ett väldigt uppmuntrande perspektiv att ta del av. Att faktiskt se att den typen av företeelser existerar inom ramarna för den gamla religionen som är under transformation även den. Och hon är ju inte ensam om detta. Det är mer att hon syns rätt mycket för närvarande och jag har upptäckt henne. Jag vet att det finns spirituella kyrkor i framförallt England, det är det rätt så stort. Och har varit länge och de gör förmodligen på samma sätt. Men jag har inte sett det, så jag har inte fått den upplevelsen som jag har fått av henne. Men det är i alla fall, som jag tolkar det, så är detta ett sätt för samfunden att börja att genomföra sin transformation till någonting som faktiskt håller i den nya tiden. Sen kommer man säkert att släppa mer och mer av just formalien och strukturen efterhand som vi rör oss in i 5D. Men detta är på något vis, detta är övergången. Och det är lite coolt, eller det är jättekult. Som sagt, jag lägger länkarna här ner så kan ni kolla på dem om ni har lust med det. Så, nu ska jag svara på en fråga från Heal for Real. Heal for Real skriver så här. Tack för den värdefulla information du ger. Jag har en fråga. I videoklippet pratar du om oförlösta trauman och oläkta sår. Jag undrar, skulle du säga att det är en skillnad mellan de två begreppen? Skulle du vilja förklara skillnaden i så fall? Och om det kanske finns skillnader i hur man behöver läka ut de olika skadorna. Hur vet man vad som är vad inom en? Hur gör man för att förlösa ett trauma respektive läka ett sår?
Ja, och det var ju en himla bra fråga. Jag har pratat om dem som två olika saker under ganska lång tid. Oförlösta trauman och oläkta sår. Och det har jag gjort eftersom jag har intuitivt känt att de är olika. Men jag har inte närmre utforskat den skillnaden förrän nu jag fick då frågan, vad är det egentligen för skillnad? Och där fick jag göra lite hemläxa, för som sagt, jag har känt och intuitivt vetat att det är olika grejer, men jag har inte, hade inte satt ord på det. Och jag hade liksom inte identifierat exakt var i skillnaderna låg. Så det har jag gjort nu. Och jag vill börja med att säga att detta är min terminologi. Det finns säkert andra människor som använder samma begrepp, men på ett annat sätt. Så jag säger inte på något vis att detta är generellt, att alla människor som pratar om oförlösta trauman och oläkta sår menar exakt det som jag menar. Utan detta är utifrån den information som jag tar in och läser in, så är detta definitionen är alltså direkt knuten till den information jag får. Så detta är min definition. Mina ord, min terminologi, min definition. Och så finns det garanterat många andra som säger någonting helt annat, och det är helt okej. Så som jag får in informationen och det jag har pratat om och det jag har menat när jag har sagt de här olika sakerna, så är oförlösta trauman, det är när vi har gått igenom någonting som inte alls behöver vara, alltså förväxla inte detta med det medicinska traumat, där vi pratar om väldigt stora, allvarliga, katastrofliknande olycksfall eller sjukdomstillstånd. Ett energimässigt trauma behöver inte alls vara dramatiskt i det fysiska livet. Det kan vara väldigt traumatiskt energimässigt, det vill säga känslomässigt, och knappt synas alls, eller inte synas alls, i den fysiska verkligheten. Som till exempel att någon säger någonting till en. Någonting som många människor kanske inte ens hade tänkt två gånger på. Men eftersom man är den man är och har de känsliga områden som man har och kanske de blockeringar och förgiftningar och obalanser och nedärvda minnen och gud vet allt vad man har. Så för just mig så betyder den kommentaren att jag fullständigt går sönder inombords. Syns inte utanpå, märks ingenting. Jag kanske till och med ler och nickar och bara går därifrån. Men inuti mig, energimässigt, känslomässigt, så är det fullständigt kaos, fullständig destruktion som sitter i månader och år och årtionden, och fortfarande kanske 50 år senare så är det det värsta jag varit med om i hela mitt liv, och jag hatar den människan och jag kan aldrig förlåta, och jag liksom bara bitterhet och samtidigt skuld och skam för att man inte kan komma vidare och massa sådana grejer. Det är ett trauma. Sen kan naturligtvis trauma vara fysiskt märkbart också. Det kan vara död och det kan vara förlust och det kan vara alla de här hemska grejerna. Men det kan också vara högst personligt. Någonting som man skulle betrakta som bara en känsla. Som kan orsaka eller vara så omvälvande att det är att betrakta som ett trauma. Och ett oförlöst trauma, enligt mig då, är när vi i stunden som traumat skedde inte har tillåtit oss, orkat, vågat, kunnat leva igenom traumat. Alltså låta det, man tänker sig som en vulkan, att ett trauma är en vulkan av känslor. Och då behöver det på något vis få sitt utbrott. Det betyder inte att man behöver slåss och skrika och sparka omkring sig. Men det betyder att känslorna måste få lov att komma upp och bli kända. Kända av mig, bli upplevda, ska jag säga. Man behöver uppleva känslorna. Och om man i stunden säger att nej, minsann, och sen så lägger man ett stort klipplock på vulkanen, så liksom, står den där och bara liksom mullrar. Men den får inte lov att få sitt utbrott, det vill säga känslorna får inte lov att flöda igenom en.
Och sen till slut, ja då lägger du sig igen, men det slutar liksom aldrig att mullra och vara oroligt där nere i vulkanen, för att de känslorna finns kvar. Det är ett oförlöst trauma. Och skillnaden är då att, eller motsatsen är då att man tillåter känslorna, att man är i känslorna och lever igenom dem. Till exempel en sorg eller en besvikelse eller att bli sårad eller någonting. Man tillåter sig att känna att ja, nu känner jag mig jättesårad och ledsen och besviken och jag saknar och jag sörjer och jag allt vad jag gör för någonting. Och känna det så länge som man behöver känna det. Och sen när man känner att de känslorna börjar ebba ut, så tillåter man sig att släppa dem och lämna dem och börja känna någonting annat istället. Det är den organiska, naturliga processen på trauma. Och när vi inte tillåter den, utan vi stryper i förtid eller säger nej, men jag ska minsann jobba så jag har inte tid att tänka på det. Nu tar jag en pilla och så går jag och jobbar. Och så håller jag mig sysselsatt och upptagen med annat så jag slipper tänka på det. Så bara, så här. Då stryper vi traumat och så hoppas vi att det ska försvinna av sig själv, vilket det naturligtvis inte gör, för det är energier. Och energier behöver flöda, och gör de inte det så stannar de kvar i kroppen. Och så bär vi dem med oss, och så i värsta fall så utvecklas det fysisk sjukdom eller psykisk sjukdom, för att vi går och bär på massa instängda vulkaner. Och har man inte släppt fram de känslorna innan, så för att läka eller förlösa traumat, det hörs nästan på ordet, förlösa vulkanen, låt den bryta ut, så behöver man tillåta känslorna att komma fram. Och det kan vara svårt. Har man paketerat ner det liksom och ställt längst in i garderoben under många, många år, så är det inte bara det man säger, ja men kom nu så jag får känna igenom dig då. För kroppen bygger upp intuitiva försvar, så att nej, men det där har vi sagt att det ska vi inte syssla med. Vi ska inte känna på det, vi ska inte titta på det, vi ska inte överhuvudtaget låtsas som att det finns. Och är det någon som nämner något så bara, haha, ja det där är gammalt, det har jag släppt för länge sedan. Och så bara hoppas man att liksom inte något ska komma upp. Det är inte något som man liksom bara klämmer fram en dag när man får lust med det. Utan ofta så kan det behövas någon form av trigger. Extern trigger eller energitrigger eller någonting för att hjälpa en att komma i kontakt med de känslorna igen. Och den hjälpen får vi hela tiden nu. Både med det som händer i världen, med de relationer vi har omkring oss som är extra problematiska i dessa tider. Och inte minst så energierna som kommer in och hjälper till att lyfta upp det här gamla för att vi ska få en chans att läka. Så för att komma åt gamla trauman, så behöver man ofta någon sorts trigger. Eller man kan göra det arbetet på egen hand genom olika energibearbetningsmetoder som jag inte alls är insatt i. Men man kan komma åt det med yoga och meditation och workshops av olika slag där man verkligen liksom gräver sig ner för att hitta det här. Så det går på det sättet också. Men vi behöver inte göra det. Utan vi får hjälpen med det. Vi behöver bara tillåta och säga att jag är beredd på och jag vill att allt mitt gamla ska komma upp, så att jag får jobba undan det. Och sen får vi den hjälpen energimässigt. Men på ett eller annat sätt så måste man måste leva igenom känsloflödet, energiflödet. Om man gjorde det med detsamma när det hände, eller man gör det 70 år senare, spelar ingen roll, för man måste ändå leva igenom det. Och det är att förlösa sitt trauma. Och kroppen vet hur man gör. Vi behöver bara tillåta det. Vi behöver tillåta att det kommer upp, och vi behöver tillåta att det sker. Utan att försöka engagera oss i det, eller styra det, eller kontrollera det på något sätt. Utan bara att, ja, här kommer det, okej, då kör vi. Och så känner jag och känner jag och känner, jag tycker inte det är roligt, men jag känner och jag känner och jag känner. Och så håller man på med det några timmar eller några dagar, eller hur djupt det nu sitter. Och kanske man får göra det i flera cykler, att man tar lite i taget och håller på i ett par års tid med att bearbeta någonting. Vi utvecklas ju som en spiral, så att vi kommer tillbaka till samma saker om och om igen och tar ett nytt lager, ett nytt lager, ett nytt lager, tills det är helt städat i alla vrår. Såren, känslomässiga sår, det är då enligt min definition att då har man i alla fall rimligt genomlevt sitt trauma. Där kanske finns lite rester kvar, det gör det ofta, men inte så att man har blockerat det, utan det mesta är genomlevt.
Men man bär fortfarande med sig det perspektivet som man hade när det skedde. Det vill säga att man blev väldigt skadad av någonting, känslomässigt sårad. Att man var att man var offer i en situation. Någonting hände mig. Jag kunde inte påverka det. Jag var inte delaktig, utan någonting externt hände mot mig och gjorde saker med mig som jag inte alls var delaktig i, och det var synd om mig och jag var ett offer i det, och jag skulle behöva upprättelse, och jag kommer liksom aldrig kunna förlåta det, och den typen av känsla, att man har kvar det perspektivet som man hade i händelsen. Och det är ett sätt att medvetet eller omedvetet hålla fast sig själv i den upplevelsen och inte tillåta sig själv att läka, inte tillåta sig själv att gå vidare. Utan man håller hela tiden krampaktigt i de känslorna man hade då och håller liv i det infekterade såret hela tiden. Det är inte så att man kanske pratar om det hela tiden, även om många gör det. Men att man bär det med sig. Och hela tiden om det perspektivet att det var så förfärligt, så förfärligt, så förfärligt. Jag kommer aldrig komma över det, och det här har förstört hela mitt liv. Och det var någon annans fel, och den personen kommer jag aldrig att kunna förlåta. Alltså hela det här att verkligen göda skadan och hela tiden vara och pilla i såret och inte ge den chans att läka. Och den typen av känslomässiga sår läker man genom att paketera om upplevelsen. Och den video, undrar om inte den ligger i min spellista som heter Charlottas tips. Och går ni till min kanals första sida, så allra överst där så ligger det en spellista som heter Charlottas tips. Och jag roterar vilka videor som ligger först. Men den brukar ligga rätt så högt upp, och den handlar hur man, den heter hur man skapar ett bättre liv, tror jag. Men den ligger i alla fall i den spellistan. Så om ni bläddrar lite grann eller klickar upp spellistan så hittar ni den. Där jag beskriver mer ingående hur man gör detta med att paketera om upplevelsen. Men jag ska ta det kort här också. När man ser en sån upplevelse i retroperspektiv så gör man det utifrån ett mer utvecklat läge. Det vill säga att vi är alla klokare nu än vad vi var igår. Och väsentligt mycket klokare än vad vi var för 10, 20, 30, 40, 50 år sedan. Vi har utvecklats, vi har expanderat våra medvetanden, vi har läkt mycket och vi har ett annat perspektiv, ett annat förhållningssätt, både till oss själva, till varandra, till världen och till allting som händer. Vi vet nu att vi planerar själv in och väljer allting stort som händer oss. Allting av betydelse som händer i livet har vi själva valt, tackat ja till, ställt upp på. Beroende på vad det är, och sagt, ja men jag vet, ja, okej, det behövs folk till detta, jag ställer upp på det kan jag göra. Eller, ja men det här måste jag jobba med i denna inkarnationen, så att det där måste jag uppleva, det kommer att bli jättejobbigt, men det måste jag, för det perspektivet måste jag ha. Eller den karman måste jag balansera, eller vad det nu handlar om. Vi har själv planerat denna resan, som alla andra resor vi gör. Det är vi som är regissören i våra egna liv. Och när man förstår det och att saker inte händer mot en utan alltid för en. Allting som händer, händer för min utveckling. Inte för min avatar, min fysiska forms enklaste väg i livet. Det är inte mitt högsta bästa, det är inte därför jag är här, för att min kropp ska ha det så lätt som möjligt i det här livet. Utan jag är här för att mitt egentliga jag ska utvecklas tillsammans med kroppen. Eller alltså att mitt egentliga jag och kroppen, den inkarnerade helheten, ska utvecklas. Att vi alla ska hjälpa varandra att utvecklas.
Och för att utvecklas så behöver vi möta svårigheter, för det är genom svårigheter vi lär oss. Vi lär oss väldigt, väldigt lite när allting bara glider på och vi inte har några hinder, utan det är bara en räkmacka genom livet och man liksom bara, tjoho! Det är inte speciellt utvecklande. Det kan vara väldigt, väldigt skönt, men det är inte så vi utvecklas. Så allting vi upplever är för att vi ska utvecklas. För att vi ska balansera vår karma. För att vi ska få nya insikter. För att vi ska kunna expandera våra medvetanden. För att vi ska kunna stiga upp till 5D. Och vidare sedan. Och har man förstått det perspektivet så kan man vända sig bakåt och titta på den upplevelsen och förstå att de som var inblandade där, dels så var det stor sannolikhet min närmsta själsfamilj, för det är ofta så vi jobbar, att de svåraste grejer som människor gör mot oss, det vill säga för oss, är ofta själar som står oss närmast. Därför att det är de som bäst vet precis vad som krävs. Och det är också en trygghet för oss att veta att de som ska göra oss mest illa i den fysiska verkligheten, upplevelsen av att göra oss illa, det är de som egentligen älskar oss mest när vi vet vilka vi är. Så det är ofta så det är konstruerat, eller vi har konstruerat det. Och när vi förstår det, att de hjälpte oss. Att vi var egentligen inte alls offer, utan vi fick hjälp som gjorde att vi kunde se saker och ting på ett annat sätt. Och om man bara släpper offertänket och ser att okej, men tack vare att jag fick den upplevelsen så gjorde jag sedan de här valen. Och så har jag kunnat utvecklas på det här sättet och har kunnat hjälpa andra människor på detta sättet. Och så har jag förstått massa grejer. Och det hade jag inte haft en chans att göra allt det om jag inte hade haft den här extremt svåra upplevelsen innan. Att det var den som fick in mig på vissa spår. Eller som väckte mig till vissa sanningar. Som fick mig att inse vissa saker. Eller också att de som var inblandade där, att de hade sitt eget skräp att jobba med. Sina egna blockeringar, sina egna planer för det här livet. Och som inte alls var speciellt lätta. De hade jättemycket att jobba med. Och att vi hade tillsammans då liksom ställt upp för att vara varandras stötestenar. För att hjälpa varandra att förstå saker och komma vidare och läka sår och trauman och allt vad det är. När man tittar tillbaka och förstår det så kan man också välja att förhålla sig till upplevelsen på ett annat sätt. Lite grann som att packa upp hela den upplevelsen och ta den och så lägga den i ett nytt paket med ett mycket snyggare papper och finare rosetter och tycka att ja, men det här var en bra upplevelse. Det var inte alls en sån här hemsk ful upplevelse egentligen. Eller själva upplevelsen var det då. Men jag inser att den egentligen var bra för mig. Hur hemsk den än var så hjälpte den mig på vägen. Så nu lägger jag den i det här fina, fina paketet istället och så vårdar jag den ömt och så är jag tacksam för den. Jag fortfarande jobbigt att gå igenom den. Och det gjorde ont och det var mycket smärta och gråt och tandagnisslan. Men det var också precis vad jag behövde för min utveckling. Och jag är tacksam att ha det gjort. Då har man paketerat om sin upplevelse och ser den ur ett annat perspektiv. Och när man har gjort det så kan man också börja släppa alla de känslorna som man har burit med sig kring det. Alla energiblockeringar, lösa upp dem, processa dem. Eller sagt, acceptera dem, bli medveten om dem, processa dem och släppa dem. Och låta energierna flöda vidare. Och då läker kroppen. Och det kan mycket väl vara så, och är i allmänhet så, att om man har ett oförlöst trauma så behöver man först förlösa det traumat. Och sen så behöver man läka det såret, eller de såren som är kvar efter traumat. Och det kan vara alltså intressant och givande att förstå hur den processen ser ut. Men man behöver inte veta för att göra jobbet. Man behöver bara tillåta energierna och kroppen att göra det som de vet precis hur de ska göra. Så det här är inte någonting som man kan egentligen misslyckas med. Man kan fördröja det genom att försöka kontrollera processen. Genom att försöka styra det eller undvika det eller medicinera bort det eller att vägra ta i det eller på andra sätt.
Men förr eller senare så kommer processen att löpa igenom av sig själv. För att det är så vi är konstruerade. Att energierna hjälper kroppen. Oavsett vad egot tycker, så till slut så gör kroppen jobbet ändå. Och för de allra flesta skulle jag säga att ju längre man håller motstånd och försöker styra och kontrollera och hålla ifrån sig, desto mer utmanande blir i allmänhet upplevelsen av själva processandet. Därför att den kommer att ske under kortare och kortare tid. Det som många av oss kanske har jobbat med i åratal eller till och med årtionden och tagit lite då och lite då. Skjuter man på det tillräckligt länge så blir det kort om tid och så blir energierna så starka så det blir lite grann som när Hoover Dam brister. Det blir inte längre bara en liten rännil av vatten, utan det blir en damm som brister. Och så får man allt det på en gång. Och det kan bli mycket. Men det går alltså inte att komma undan att processa sitt mörker, sina instängda känslor och sina energiblockeringar. Utan förr eller senare så gör kroppen det själv tillsammans med inkommande energier. Oavsett om vi vill eller inte, oavsett om vi är delaktiga i det eller inte. Men genom att inte hålla motstånd mot det, utan att välkomna det och bjuda in processen, så kan vi öppna upp för det långt tidigare och då får vi också en lugnare resa. Det betyder inte att den är behaglig för det, men den blir i alla fall inte så dramatisk som den har kapacitet att bli om man håller motstånd in i det sista. Ska se här om jag fick med alltihopa. Ja, hur vet man vad som är vad inom en? Det vet man i allmänhet inte och det behöver man inte heller veta. Ibland kan man känna igen saker och ting. Och känna igen att oh, ja, men det här kommer från att man får liksom en minnesbild eller man får en känsla att ja, men det här vet jag, det var då och det, nu kommer det igen. Eller det här vet jag, det här, så här hade min pappa också alltid, eller min mamma, och det känner jag igen, och det hade mormor också, eller kanske farmor eller farfar eller någon. Så man kan känna igen det som ett släktledsblockering. Men i allmänhet så vet man inte, man bara upplever känslorna och sen så säger jag okej. Nu känns det så här. Då processar vi det. Och så vet man inte var det kommer ifrån eller vem det kommer ifrån. Eller ens om det är ens eget. För vi är många som processar både för kollektivet och för Gaia i dessa tider. Så i allmänhet, så vet inte man är väldigt energimedveten. Så man verkligen kan läsa av och känna energierna exakt vad de är. Men det är vi inte så många som kan än. Men annars så i de flesta fall så vet man inte. Man bara gör jobbet ändå. Och så vet man att ja, men det är något som behöver göras. Så då gör jag det. Så. Jag hoppas att det var en förklaring som var meningsfull. Att det var till nytta och nöje. Så önskar jag er en fortsatt trevlig vecka. Det ska bli varmt i alla fall här nere i Skåne i 3 dagar. Så passa på att njuta av det. Eller sitta i skuggan i vinden och svalka er. Vad ni nu känner för. Vi ses snart igen i alla fall. Ha det så bra. Hej.